Vad sa du? På andra sidan du kör mot en kille, med en kille. Nej, det är någon jävla Supremium eller någonting. Han wallhackar så in i helvete. Han vet exakt. Han springer alltså med kniven hela vägen från vi spelar in Inferno. Och han springer ifrån CT upp till A och springer alltså med kniven hela vägen till B. Skiter i att gå fönster för att han ser att de kastar en flash. Nu springer han igen. Aj, jag måste visa det här. Det här är helt sjukt alltså. Det här är sjukt att de liksom gör sådär. Jag gör så här för jag kan inte... We defeated them. Oj då. Ja, aimbot tar han inte.